Mitt namn är Oskar Frånberg och jag är programansvarig för marinteknik här på BTH. Civilingenjörsprogrammet i marinteknik har som genomgående trend att vi fokuserar på processen. Att först designar vi, sen bygger vi, sen testar vi. Och att loopa den här fasen, designa, bygga, testa flera gånger, det gör att vi får en erfarenhet av att snabbt få fram praktiska prylar, få en känsla för teknologin som vi håller på att jobba med snabbt. Vi jobbar mycket med moderna digitala hjälpmedel för att stötta i beräkningar och framtagandet av prototyp och beslutsunderlag så att vi enkelt kan göra förändringar av dem. Sen skickar vi iväg det till ett prototypbyggande, kanske en 3D-printer eller en fräsmaskin för att få fram en prototyp som vi sen testar på och ser fungerar det här. Och sen så loopar vi den här processen. Så det är ett modernt ingenjörsmässigt arbetssätt som går igenom hela utbildningen från början till slut, där vi tittar på hur kan vi använda den här digitala hjälpmedlen för att stötta i både den grundläggande fysiken, få med matematiken, få med de tillämpade bitarna för att jobba på ett modernt ingenjörsmässigt sätt. Området marinteknik är ju intressant ur det perspektivet att det ligger mig varmt om hjärtat. Jag är mariningenjör och sjöofficer i grunden. Och jag har alltid haft ett stort intresse för farkoster i den marina miljön. Både på ytan och under ytan så utsätts konstruktionerna för hårda påfrestningar och någonstans så finns det ett väldigt driv för mig att låta så att säga, människan klara sig i den här miljön. Och om man då särskilt tittar på undervattensmiljön så är det ju en ännu värre miljö eftersom vi inte kan andas vatten. Generellt kan man väl se två huvuddelar i den. Vi har en maskinteknisk där vi lär oss att bygga hårdvara, där vi lär oss att bygga fysiska produkter och hur de ska byggas för att bli hållbara och fungera i olika miljöer och påfrestningar som marin miljö är. Sen har vi den mer elektrotekniska, systemtekniska biten där vi tittar på vilken typ av signaler och signalbehandling som gör hur vi jobbar med att bygga ihop de här benen. De två kommer ju integreras i två stora projekt där vi jobbar också integrerat mot både produktutveckling och projektledning och jobbar med den typen av frågor. Hur gör man effektiva arbetsprocesser idag? Men också där vi jobbar mot entreprenörskap och hur man gör ekonomiska kalkyler och funderar över hur de här projekten och produkten då ur ett systemperspektiv, hur vi kan göra ett effektivt och framgångsrikt affärs. Både ur ett intraprenörsperspektiv som att du jobbar internt inom ett företag eller som en entreprenör att du håller på att arbeta fram en affärsplan. Redan under första året så läser vi ju marina bitar som till exempel nautiska behörigheter där vi tittar på hur man praktiskt navigerar fartyg, hur det går till nere i maskinrummet på ett fartyg ur ett praktiskt perspektiv. Vi tittar på radiokommunikation och säkerhet ombord. Hur bedriver man ett effektivt och bra säkerhetsarbete ombord med flera praktiska moment? Det här återkommer ju sen genom utbildningen i både att vi läser oceanografi, läran om hur havet och havssystemet fungerar och ren skeppsbyggnad. Men också att vi har kurser som tittar på hur de internationella regelverken som styr det här fungerar. För det handlar ju inte i dagsläget bara om att kunna den bästa teknologin, utan det handlar ju om att faktiskt kunna uppfylla de lagar och regler som finns. Och kanske till stor del också vara med och påverka utvecklingen av de havsregler och styrdokument som finns utformade.
här i Blekinge så finns det ju rätt många arbetsgivare som håller på med just marin teknik. Och jag ser rätt många arbetsgivare bara om jag tittar ut genom fönstret här på mitt labb på Försvarsmakten. Då. Dels så är ju naturligtvis Försvarsmakten den arbetsgivare som jag är vid. Och sen finns det ju Saab Kockums som är i princip det enda varvet som finns i Sverige. Sen har vi NKT som håller på mycket med undervattenskablar. Där har vi ju marin teknik. Kustbevakningen finns i stan. Vi omges av en marin miljö där marin industri är verksam. Vi har möjlighet att besöka företagen. Vi har möjlighet att se vilka utmaningar företagen har för att vi ska kunna få våra studenter att hjälpa till och känna till vilka problem företagen i området har som de behöver hjälp med och så att de är förberedda för yrkeslivet. Utbildningen innehåller moment som både är rena föreläsningar och det kan vara riktigt fantastiskt givande att lyssna på en duktig föreläsare. En föreläsare som kanske i vårt fall kommer direkt ifrån industrin och har relevanta erfarenheter. Eller från en myndighet som jobbar med havsövervakning som kan komma in och föreläsa och berätta om hur det ser ut. Eller till och med vara ute på ett studiebesök och titta på den praktiska verkligheten ute i industrin eller i myndighetsvärlden. Så vi har en enorm fördel av att ha så nära här i Karlskrona med den stora verksamhet som finns. Men vi jobbar också mycket projektbaserat i grupper där vi jobbar med produktframtagning och projektutveckling just för att titta på det. Det ligger som moment både i delkurser men också som egna projektkurser. Sen är det mycket också individuellt arbete att lära sig, för man behöver ju ta till sig den här teorin som är givande och spännande i det här.